Je fais mon ton si R est constant, sans elle est falsque. Ce que tu dis, I fer doublas om X, halveras do I est lika med C, divideras med X. Så skulle vi halvera den. Den här skulle vi halvera. Så om vi tittar på A nu då, här. Så I är lika med C, ändrar inte, dividerat med. Det är lite konstigt med min smart note just nu. Är lika med C, konstant. Och den skulle vi halvera 0,5x. Och då ser man den här. Om man en dividerat med 2, då blir det egentligen ser ut så här, 2c dividerat med x. Ser ni att den här fördubblas? Den här blivit, den här exakt. Den här har vi i är lika med c dividerat med x. Den här hela kanske jag kan göra med en annan penna. Den här hela heter i. Så den har blivit dubbelt så stor när man halverar x. Så den här är sant, om man säger så. Vi ska ta bort den. B. B. I fördubblas om x fördubblas. Så i är lika med c multiplicerar med. Vi skulle fördubbla x. 2x i kvadrat. Så har vi i är lika med 4. 2 upphöjt till 2 är 4. Gånger c gånger x upphöjt till 2. Alltså den här x upphöjt till 2. Eller kanske jag kan göra det lite tydligare så att ni ser det. Så har vi c multiplicerar 2 upphöjt till 2. Och sen x upphöjt till 2. Så ser vi att om vi förenklar den, c multiplicerar 4 multiplicerar med x upphöjt till 2. Kasta om termerna, eller faktorerna, så vi har 4 multiplicerar med c multiplicerar med x upphöjt till 2. Så ser ni att den har blivit 4 gånger större. Så den här är falsk påstående.